fasansfullt dåd som det är i Paris. Det chockar ju inte bara individerna utan hela samhället traumatiseras. Och vi ska tala med Kerstin Berg Johannesson som är psykolog och verksam vid Kunskapscentrum för katastrofpsykiatri vid Uppsala universitet. Vi säger välkommen till dig, Kerstin, som slår sig ner precis just nu. Och jag kan väl börja med att fråga dig hur du själv reagerade över det här dådet i fredags i Paris. Ja, jag blev som alla andra så blev jag ju oerhört omskakad och chockad. Och sen tyvärr kanske då att man har någon slags förberedelse på att saker och ting kan hända. Men inte, jag hade aldrig kunnat föreställa mig det här riktigt. De reaktioner som du ser i Paris just nu, är det enligt boken? Ja, det är ju enligt boken. Det vet vi ju att i det här akuta läget så då blir ju människor naturligtvis chockade och man tror inte det är sant och man kopplar på kanske en autopilot eller man gör det man måste göra. Och sen det som när det liksom man börjar få klart för sig omfattningen av det här. Då kommer ju också alla de här plågsamma reaktionerna. Det vi ju ser lite på bilderna idag. När att vidden av det här, att det börjar ju människor börjar inse det. Då. Mm. Men vad är det för typ av, hur ska man beskriva den reaktionen? Är det sorg, är det vanmakt, ilska, rädsla? Ja, du vet att när vi drabbas av trauma eller chockartade överväldigande händelser så i det första som händer det är ju att vi har ju en inbyggd förmåga liksom att hantera chockartade traumatiska situationer. Vi har ju liksom en biologisk inprogrammering där och då gör man ju det man måste göra. Att man antingen kanske försöker fly från det hela eller att man försöker kämpa emot eller att man bara som blir alldeles apatisk om man ser att det inte finns några andra utvägar. Och det är liksom i det akuta skedet. Och det är ju väldigt adaptiva reaktioner för det går ju ut på att så i möjligaste mån överleva en farlig situation. Eller man kanske ropar på hjälp eller söker stöd. Sen när det här första akuta skedet har gått över då kommer ju hela det här reaktionspaketet kanske av. Och det kan ju gå kanske bara några minuter till att det för en del kanske är kvar i en chockfas ganska lång tid, flera timmar eller kanske flera dagar. Men då börjar ju de här jobbiga reaktionerna komma av skräck och förtvivlan och rädsla. Och inte minst det här med att de här upplevelserna har blivit så, i vårat minne har blivit fått en sån kraft så att det kommer ju tillbaka sen som plågsamma återupplevanden. Mm. Att man ser den här filmen rulla gång på gång. Mm. Och hur ska man bete sig då? En del säger att man inte ska liksom älta för mycket i den akuta fasen av vad man har varit med om. Eller ska man prata? Eller får man bestämma det själv? Jag skulle vilja säga att man får bestämma det själv utifrån vem man är. För en del människor har behov av att prata. Och då ska de prata. En andra människor kanske fungerar så här som att de går och grubblar och tänker och vill gå lite mera för sig själv. Och precis som andra varelser att när någonting svårt har hänt kanske man vill dra sig undan ett tag. Men det vi ju vet är ju att det sociala stödet är absolut viktigast för att komma vidare. Och om man då talar om det politiska stödet eller en ledare för ett land när man går igenom en sån här nationell kris. Vad finns det för ledord där? Ledorden skulle jag vilja säga att förmedla trygghet, förmedla säkerhet, förmedla beslutsamhet och förmedla naturligtvis empati, medkänsla. Hjälper det? Kan det vara avgörande med en ledare som kliver fram i rätt ögonblick? Jag tror att det kan bidra väldigt mycket med en ledare som kliver fram på rätt sätt. Mm. Men att det får ju inte verka påklistrat utan det ska ju kännas genuint. Det ska vara genuint. Nu skedde ju det här i Frankrike men vi kan ju påverkas här också. Sitter framför tv-apparaterna. Många av oss har barn, kanske i förskoleålder. Och även om de kanske inte får se allt så tar de ändå in att någonting händer. Mm. Hur pratar man med barn om det här när de vet att det är en bomb och de vet att det är många människor som har dött? Ja, för det första tror jag att du får utgå från åldern på ditt barn här. Låt oss säga förskolebarn. Ja,
Frågvisa saker. Frågvisa barn, ja, de vill veta. Och det gäller väl att man förmedlar på ett klokt och balanserat sätt. Och att man försöker hålla lite sin egen oro och sin egen rädsla i schack. Du fick väl en ganska konkret fråga hemma, vad var det? Varför gör någon så här? Frågade femåringen där hemma. Ja, och om jag vore förälder så skulle jag säga att ja, det finns dumma människor som gör dumma saker. Tänk att det var precis så jag sa, för jag tyckte själv att det var ett väldigt dåligt svar. Nej, så skulle jag nog svara en femåring, för det var en femåring, förstår och begriper. Det finns dumma människor som gör dumma saker, och det är inte rätt att göra så här. Och vi andra som förstår att man inte ska göra så här försöker också hjälpa de här människorna som har blivit med om de här svåra dumma sakerna. Det finns ju också många människor här hemma nu som blir mer oroliga och rädda för att vi lever under ett terrorhot som är väldigt diffust men ändå finns där. Ja. Hur kan man hjälpa sig själv att hantera den rädslan? Att försöka se att ja, det, precis som andra svåra saker händer, att vi kan ju i möjligaste mån skydda oss för att inte utsätta oss för onödiga faror. Men vi har ju både den här rationella rädslan och vi har den irrationella rädslan. Och jag tror att man behöver hålla isär det. Att rationell rädsla, det är ju att det finns farliga situationer. Jag åkte till Istanbul för ett litet tag sedan. Rådet var, gå inte i stora folksamlingar eller i situationer som kan vara provocerande. Men annars så är det ju precis som allt annat. Vi behöver vara kloka i hur vi tar hand om oss själva.